Ja, tjena allesammans. Då är vi på väg ut till Allt på sjön i Gustavsberg som öppnar idag 1 september. Klockan 10 öppnar de. Klockan är 11 nu. Perfekt båtväder. Regnar ordentligt. 14 grader varmt. Hyfsat vindstilla i alla fall. Så det är perfekt väder för de erfarna båtfararna att ge sig ut på sjön. Men vi ska besöka våran outlet som vi har där ute och kolla på lite snygga båtar, tänkte vi. Följ med! Ja, vi är på väg och ska leta efter våran outlet här någonstans bland alla utställare, så vi får se hur det går. Då är kameran på. Ja, då har vi hittat in i montern och vi har också hittat Christian från Nacka. Tjena! Tjena, tjena! Hur går det här då? Det är bra, väldigt blött däremot. Det är lite blött, ja, men vi har väl några supererbjudanden här idag, är det inte så? Ja, vi har ju ganska så otroliga erbjudanden på suppar till exempel. Har vi den näst minsta för 1000-lappen och sen den absolut största för 1299 där. Det trodde jag aldrig skulle komma ner i de priserna, men jo då. Och det är endast här. Ja, precis. Det gäller ju bara på outleten och det är alltså under halva priset. Nu är det ju faktiskt uppehåll också, så att nu är det ypperligt tillfälle att gå runt och kolla lite utomhus också. Ja, så stöttar vi faktiskt på C-Tech här också mitt i allt. Och vad heter du? Max Lindén heter jag, jobbar för C-Tech. Trevligt, trevligt. Och du hade en rolig produkt i handen när vi stötte på dig här. Ja, men exakt. Jag har med mig en CS-Free som är portabel batteriladdare, C-Tech-laddare, alltså för hemmabruk, adaptiv booster och powerbank. All right, så en perfekt produkt att ha så här nu när man kanske inte använder båten varje dag direkt. Ja, men exakt, exakt. Och sen när båtsäsongen är över så går det också jättebra att ha den ligga i bilen, i handskfacket eller i ett förvaringsutrymme. Och ha den med sig när det blir de här köldknäpparna också på vinterhalvåret. För att den har räddat bland annat mig, men också många andra som har CS-Free. Man vill inte gå utan den, så det var därför jag hade det med mig idag. Ja, men det är bra att vara förberedd. Så funkar det även för andra typer av fordon, båtar också då, naturligtvis. Precis. Jättekul att träffa dig här. Ja, men kul att träffas. Ja, och själva grejen då med flytande båtmässa, Allt på sjön här i Gustavsberg, är ju att båtarna faktiskt ligger i sjön. Och vi satte ju på Patrik här också från Dyvik Marin. Hallå! Hallå, hallå! Och ni säljer Sting här, vad jag förstår det som. Precis, Sting. 2 stycken Stingar har vi med oss. En 530S och en 610 DC. Så det är två båtar i 6-metersklassen då? Ja, precis. 530 och 6 meter, så att den ena är lite mindre och den andra lite större. Det är ett norskt märke, det har funnits med några år, säljer bra till kunder som tycker om att åka båt. De går väldigt bra i vattnet. Trevligt. Så norska båtar, så är det en Sting man vill ha, då är det till er man ska komma här på mässan. Absolut, är det så. Stämmer bra. Ja, då har vi stött på Garmin här också. Här har vi, vad heter du? Jag heter Jens, kommer från Garmin. Trevligt, trevligt. Och ni har stormonter här idag med flera olika plottrar, ser jag. Ja, men vi har det mesta med oss. Inte riktigt allt får vi plats med, men vi har väldigt, väldigt mycket. Och varför ska man besöka er? Varför får man inte missa er på den här mässan? Nej, men man får väldigt mycket hjälp om man har frågor. Det kan vara uppdateringar eller och så vidare. Vi har väldigt mycket att visa. Allt ifrån motorbåt till sportfiske till segling. Och vad vi har för instrument, vad vi har för funktioner, vad vi kan hjälpa till med, så att säga. Och här snackar vi liksom riktigt high-end-produkter från Garmin, ser det som. Är våra high-end-produkter, absolut. Det finns egentligen inga begränsningar vad man kan koppla in här. Oavsett om du seglar, åker motorbåt eller fiskar, så kan du koppla in precis de funktionerna du vill. Och som ni ser här i ovandelen, vi är ju även fullt kompatibla med Mercury, Yamaha och andra motormärken, så att man får all data som man vill ha och visas hela tiden. Just precis. Och även stereo och allting här går att koppla in på. Hela entertainment-kittet, och det är också integrerat i sin plotter eller sin lilla kontrollskärm, så att säga. Så allting är i ett enda nätverk, vilket gör att det blir väldigt, väldigt enkelt. Så ombord på båten när du ska styra stereon till exempel, då kan du använda en app om du skulle vilja det. Du kan använda din Garmin-klocka och styra och byta låt, höja, sänka och så vidare. Precis som du kan göra, våra Garmin-klockor fungerar ju som en fjärrkontroll egentligen till plotten. Du kan zooma in och zooma ut, du kan styra autopiloten som jag nämnde och så vidare. Så att det är en oerhört bra fjärrkontroll, förutom att det kan så mycket annat också då. Kan du visa tiden?
Den kan visa tiden, definitivt. Och det är GPS-tid, så den är riktigt bra. Okej, det är en exakt klocka med ord. Yes. Ja, det är ju den största plotten jag har sett i alla fall här, tror jag. Och har man lite mer begränsad budget så finns det lite andra alternativ här bakom också. Det gör det definitivt. Vi har ju sjökortsplottrar och ekolod från 4 tum idag. Idag säljer vi faktiskt inte så mycket av den, utan den stora mängden ligger liksom på 7-9 tum. Det har ju kommit ner så pass i pris så att gemene man har möjlighet att köpa dem. Så att 7 och 9 tum skulle jag säga är det som vi absolut säljer mest av i antal. Definitivt. Ja, men jättekul att träffa dig här. Så ses vi snart igen. Ja, det gör vi. Så, det var allt från oss för idag. Och kom gärna och besök oss i vår monter. Nej,